välkommen in till mig. Det är lite stökigt. Men jag skulle ju kunna röja upp lite grann också här i köket. Lilla katten kommer. Ja, du har mat där. Här i sovrummet så ska jag nog ta och försöka röja upp. Och det gäller nog vardagsrummet också. Det har liksom legat ett tag nu, saker och ting här. Tvättstugan, den ligger tyst och väntar på en. Röja ut lite vinterkläder kanske. Det vore bra. Och här på toa. Ja. Tvättkorgen är full. Det är lite dammigt under trappen här. Jag har i alla fall bäddat igen säng. Tar upp lite kläder och det var ju så här i badrummet också. Att min dotter har ju en benägenhet att släppa på golvet. Och Patrik, det är 2 månader sedan han flyttade, men jag har inte mäktat ta tag i det här rummet. Och Sofie, hon har det som det brukar vara på sitt rum. Det är som det brukar vara. Och här inne så är det några små